I dagens program får du lyssna till Inger Wetter och Torsten Lager. Temat är att lyssna i tro. I Markus evangeliets 10:e kapitel från vers 17 läser vi. När Jesus skulle fortsätta sin vandring sprang en man fram och föll på knä för honom och frågade: Gode mästare, vad ska jag göra för att vinna evigt liv? Jesus svarade: Varför kallar du mig god? Ingen är god utom Gud. Du kan budorden: Du ska inte dräpa, du ska inte begå äktenskapsbrott, du ska inte stjäla, du ska inte vittna falskt, du ska inte ta ifrån någon det som är hans. Visa aktning för din far och din mor. Mästare, sa mannen, allt detta har jag hållit sedan jag var ung. Jesus såg på honom med kärlek och sa: Ett fattas dig. Gå och sälj allt du har och ge åt de fattiga. Då får du en skatt i himlen. Kom sedan och följ mig. Vid de orden mörknade mannen och gick bedrövad sin väg, för han ägde mycket. Jesus såg sig om och sa till sina lärjungar: Hur svårt blir det inte för dem som har pengar att komma in i Guds rike? Lärjungarna blev bestörta över hans ord, men Jesus sa igen: Mina barn, hur svårt är det inte att komma in i Guds rike? Det är lättare för en kamel att komma igenom ett nålsöga än för en rik att komma in i Guds rike. De blev ännu mer förskräckta och sa till varandra: Vem kan då bli räddad? Jesus såg på dem och sa: För människor är det omöjligt, men inte för Gud. Ty för Gud är allting möjligt. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Himlen förkunnar Guds härlighet. Himlen förkunnar Guds härlighet. Himlavalvet, himlavalvet vittnar om hans värld. Herrens ord är utan brist, det ger mig liv på nytt. Herrens ord är utan brist, det ger mig liv. Mina ord idag, mitt hjärtas bön till dig. Tag emot mina ord idag, mitt hjärtas bön. Himlen förkunnar Guds härlighet. Himlen förkunnar Guds härlighet.
Guds härlighet. Himlavalvet, himlavalvet vittnar om hans verk. Så tag emot mina ord idag, mitt hjärtas bön till dig. Så tag emot mina ord idag, mitt hjärtas bön till dig. Charles Wesley är en engelsk metodistpastor och psalmdiktare som levde på 1700-talet. Jag tycker mycket om de psalmer och texter och dikter han har skrivit. Och jag hittade en av dem som passar in på temat att lyssna i tro, som har nummer 44 i psalmboken. Och jag vill läsa den. O, giv mig 1000 tungors ljud att prisa Jesu nåd. Han är min konung och min Gud, så underbar er råd. I Jesu namn bryts fruktan ner och kort blir sorgens tid. Men gränslös är den nåd han ger till hälsa, liv och frid. Och när vi lyssnar till hans röst, från död till liv vi går. Han lyfter tyngden från vårt bröst när glädjens ord oss når. All syndens makt besegrar han, den fångne gör han fri. På korset han vår frälsning vann, han led och dog för mig. Och låt mig, Herre, bli ditt bud att göra känt ditt ord. Ty ingen är som du, min Gud, i himmel och på jord. Välj att lyssna i tro. Det handlar om tillit, förtroende, förtröstan, att hålla för sant, lita på. Eller som Hebreerbrevet 11:1 uttrycker det. Tron är en övertygelse om det vi hoppas. En visshet om ting som vi inte ser. Vi tror på en Gud som har makt bakom orden. Och som kan förändra förhållanden. För Gud är ju allting möjligt. Gud, du som lyssnar på oss, gör oss lyhörda för ditt ord och gör oss lyhörda för människors böner. Amen.